Hej på er och god morgon lördag! Idag är det lördag, men det känns inte som lördag. Men gud vad mycket grejer det är som händer idag. Jag vet inte hur den här dagen ska klaffa ihop, för det är så himla mycket grejer som händer. Nu sitter jag här och gör mig i ordning, för snart ska jag och min mamma åka till ett köpcenter som heter Överby och kolla på ett kameraställ till mig. Eller kamerastativ heter det ju. Och sen efter det så ska jag faktiskt fotograferas idag. Jag ska få vara modell för idag. Det ska bli jättekul. Och sen efter det så är det ju våffeldagen idag. Yay! Så det blir att äta våfflor till middag sen. Det ska bli asgott. Och efter det så är det Earth Hour idag. Så jag vet inte hur vi ska få ihop detta. Men det blir nog bra. Jag ska börja med att göra mig i ordning i alla fall. Så har vi en shake för listan. Och sen så måste jag ta upp en sak som min kära syster berättade för mig igår. Jag har alltid sett YouTube som ett ställe där man alltid kan få vara vem man vill. Man kan få göra vad man vill. Man kan få vara sig själv. Och man kan få uttrycka sig på alla olika sätt som det finns. Vill du göra sminkvideos även som kille tjej, så gör du sminkvideos som kille tjej. Vill du visa din sexualitet på YouTube, då gör du det. Men igår så berättade Elin, min syster, till mig att YouTube har uppdaterat en knapp. Elin, du kan väl bara visa tumme upp eller något där, det här stämmer om jag fattar rätt på dig. Men att de har uppdaterat så man kan trycka in en knapp så man inte får några videorekommendationer från homosexuella HBTQ-personer. Att jag ska kunna trycka in den här knappen och då kommer inte jag få några rekommendationsvideos från de här personerna. Stämmer det, Elin? Kan jag få en tumme upp om det stämmer? Och jag fattar inte, alltså det är så jävla, förlåt språket, men jag blev så jäkla upprörd när jag hörde det. Men är det här? Jag trodde vi var mot rätt riktning. Kommer det en knapp? Och jag menar, det är 2017 nu. Det är inte liksom 2000, då detta kanske var nytt, även om det inte var det. Det är 2017, varför lanserar man en sån här knapp? Visst, alltså folk kanske tycker jag är dum i huvudet och reagerar så starkt på detta. Men jag har inte hållit på aktivt med YouTube så länge. Och jag började med YouTube för att jag hittade, alltså jag kände det att här kan jag få vara mig själv. Jag kan visa vem jag är. Jag kan göra vad jag vill. Och antingen kommer det bli mött på ett positivt sätt som det faktiskt har blivit, eller så kommer jag bli jättehatad. Och då blir jag hatad, jag bryr mig inte. Men jag fattar inte varför man lägger upp en sån här knapp. Det är det dummaste. Alltså den som har kommit på det här, du borde gå och lägga dig och verkligen tänka över det här igen. Det är så fult. Och jag blir så jäkla upprörd när jag tänker på det. Jag fattar inte. Okej, nu blir det en arg vlogg det här. Det ska bli gladare snart. Vi är på väg till Överby nu, köpcentret. Vi ska shoppa lite, sen blir det våfflor och fotografering och allting. Men jag bara kände att jag var tvungen att ta upp det här. För att nej, det gjorde mig jävla upprörd. Och jag tänker absolut inte supporta detta någonstans. Ingenstans. Det här var det sämsta som kunde hända, alltså seriöst. Det är 2017, det är inte 1800-talet. Det var väl bara det jag skulle säga nu. Nu är vi på väg till Överby i alla fall. Vi ska kolla efter ett kamerastativ. Och sen så blir det lite annat check i butiker och sådär. Det finns lite allt möjligt här. Jag tyckte den här ugglan var så fin. Och Elin tyckte New York-bilden var fin. Och det är då man bara vill köpa alltihop. Och den här står det mitt namn på. Och den här står det mitt namn på. Tycker du det? Det är kul på Globalson. Nu ska vi se om vi hittar något kamerastativ. Nu är det ju bara så här, när man går här. Vi har gått två varv runt och vi har inte hittat någonting. De har ju verkligen allt. Elins dance show on Claes Olsson. Ge mig ett danssteg. That's super cool. Kamerastativ, kamerastativ, ge mig kamerastativ. Nu, mina vänner, är det så här att min syster här är ett riktigt cola-fan. Alltså ett riktigt, eller vi måste ha en. Alltså hon är ett riktigt cola-fan. Så hon har gått med på att göra en challenge. Eller hur?
Vi ska alltså fixa 4 eller 5 olika kolasorter. Och sen så... Kommer du eller? Och sen så ska hon försöka lista ut vilka det är. För det här alltså... Hon känner skillnaden på, vad var det, McDonalds cola i alla fall. Men det är ju McDonalds cola. Så vi får se, nu ska vi shoppa lite till Earth Hour. Nu har vi fixat challenge-material. Elin, är du taggad på detta eller? Vad ska bli godast? Kommer du riksa rätt på alla? Ja. Så Ida, vad heter det här stället vi var på nu? Ida? Ja. Vad heter det? En bergstopp i Trollhättan. Då ska vi fota lite. Och vi har fått ett jättefint ljus. Eller jag tycker det är fint. Är det fint? Mm. Det är ett perfekt ljus tycker jag i alla fall. Så detta ska bli kul. Och nu har inte jag modellat på typ... Nu var jag nära på sig jättelänge, men jag har ju inte modellat förut. Jag har tagit lite bilder sådär, men... Nu ska det bli bra bilder, så vi får väl se hur det går. Är du redo eller? Yes. Let's do this! Vart är vi på väg? Vi är på väg till dig! Woho! Ja, hur tycker du det gick, Ida? Jag är ingen det gick bra, jag var missnöjd med att jag glömde objektivet. Så det ska vi hämta nu. Ja. Trollhättan! Lovely! Hometown! Vaffeldagen betyder det våfflor. Är det våffeldagen idag? Ja, det är våfflor. Smör, Vilken dag, och den är ännu inte slut. Det är helt sjukt och jag är helt slut. Milon och jag har smygat upp i vårt rum som vi har här nu. Sitter och kollar på lite YouTube-klipp och bara... Klockan är på riktigt 19.27. Och jag är helt slut. Om jag fick så skulle jag lätt kunna gå och ligga med nu. Alltså jag är helt slut. Men nu så drev jag kanske en halvtimme eller två. Sen ska jag åka till Ida. Och sen så hörde jag att det var någon grillning. Och sen så är det Earth Hour ikväll. Så vi ska tända lite ljus och bara mysa oss dem. Är tanken hur nu det ska gå till. Alltså jag kommer ju stensomna. Och det är bara jag som kan köra bil ikväll. Det blir inte sant. Men det är en rolig lördag i alla fall. Det är inte alltid man har lördagar som är roligare och händer saker på. Men det har jag verkligen gjort idag. Det känns lite konstigt i mjukiskläder. Det var typ översminkad. Men det var superroligt verkligen att ha fotograferingen förut. Bilderna blev faktiskt jättebra. Jag har fått smygkika lite. Så det kommer ni få se om en snar framtid. Och nu funderar jag på om jag ska powernappa eller inte. Nej, vi får se. Men vi hörs i alla fall sen hos Ida. Nu ska vi göra vår art. Har du blandat mina vegetariska korvar med era korvar? Victor! Men man ser inte att det är vegetariskt egentligen, eller hur? Absolut inte. Nej, det blir smarrigt. Fast jag är proppmätt fortfarande efter våfflorna. Men det blir smarrigt. Just, smarrigt. Nej, jag kan inte hålla upp det här. Hemma igen. Och den här dagen håller äntligen på att ta slut. Eller äntligen är det fel ord, men jag är helt slut alltså. Det har hänt så otroligt mycket idag. Så jag ville faktiskt bara titta in och säga tack och godnatt och hejdå i stort sett. Och det är det jag ska göra. För att nu ska jag gå och lägga mig. Klockan är 11:20. Om några timmar ska jag upp för att vi ska rista. Äntligen är dags för Islands ponnisarna. Så det ska bli superroligt. Och ni ska få självklart att följa med. Absolut. Så tusen tack för att ni kollade idag. Hoppas att ni har haft en jättefin dag. Vi ses igen imorgon som vanligt. Ta hand om er. Nu är jag så trött, jag vet knappt vad jag säger. Men tack för att ni kollade i alla fall. Vi ses imorgon.